här så hänger jag och Samurai på jobbet. Ja, Samurai ville... Ja, men hej kompis! Jaha. Så, det räcker så. Det räcker så knas. Lägg dig. Ja, lägg dig. Eller gå härifrån. Så, ja, det var lite snabbt vårt flyttkaos. Sådär. Vi har ju flyttat upp en hel del till Ramsle. Så, här sitter jag och jobbar. Just nu. Tänkte visa. Alltså, min stinkpad passar ju perfekt här. Det liksom blev inga kanter alls. Och sen, om man är riktigt smart, tada, så har man en hylla för fjärrkontroller där. Och sen kan man ha sin hemliga låda. Där man kan stoppa i något möjligt där inne. Så bra har jag det. Och som alltid, glöm inte bort att subscriba. Eller inte subscriba här. Gå till Lilltorp istället. Det är där allting händer. Från och med nu. Så här kommer bara lite små videos upp. Lilltorp.nu.